om cigaretter och snus. Ska vi se här. Det är Lars som har skrivit det Jag har gått från cig till snus. Egentligen skulle jag vilja vara nikotinfri men man hör inte så mycket om att snus är farligt så jag är inte jättemotiverad. Hur skadligt är snus egentligen? Ja. Och jag tror att det här är så vanligt. Ja, är... Man tänker att jag ska vara duktigare så jag går till snus. Det är bättre. Ja. Ja. Och då är, det är, ja, det är mindre dåligt. Eh, man får ju eh, nikotineffekterna. I cigarettrök är det, finns det ju liksom 5 000 olika ämnen, och de är väldigt negativa. Det är en mycket större risk för lungcancer till exempel vid rökning. Den finns inte med snuset, men du får en påverkan på hjärta, kärl, högt blodtryck. de effekter som nikotin har. Och du har en ökad risk då, som jag berättade här om bukspottkörtelcancer som ja. man kan få som är en dödlig sjukdom. det finns inget att göra. Men du, har jag fattat det rätt? Det är bättre att snusa än att röka? Det är inte fullt så dåligt. Det, okay. det är inte fullt så dåligt <laughs> ja, ja. att snusa som det är att röka, ja. om man både... men det är ändå farligt? Ja, det är det. Så det är inte ofarligt. Och, och Gör man både också skulle jag göra... Ett, om man skulle sluta så skulle jag sluta röka först och sen sluta snusa. Och då har en, det att fasa ut det på den vägen för att ha en hög lyckande frekvens.